Ja, alltså det här musikträffet här, det är ett musikträff för spelare och utövare av folkmusik. Det är baserat på frivillighet och det baserar sig på att folk mäler sig på. Så det är ingen engagerade som är engagerad för, de har inte lön för att spela här, de kommer gratis hit. Vi hjälper till med resestötte, vi hjälper till med övernattning och hjälper till med lite mat för de som uppträder. Det är det hela och så är det fri adgång för folk att komma och höra på och delta. Och med sång och så blir det all sång utöver kvällen här, lite kaffe och kött och sån, lite mat får vi lite serverat här på i middagstid och kvällsmat får vi också. Så det här är inte något sånt som det kostar stora pengar för att få igång till musikerlönningen. Det är frivilligt och det är baserat på att de får däcka resen och får däcka omlattning. Och hur kommer det all musikerna fram? Musikerna kommer ifrån Fauske i sör till Pasvik i norr. Och från Finnsjede, från Rovaniemi, Kittilä, Belgosenjemi, Torneo kommer det musikerna, folkmusikerna. Idén är att liksom få upp den här finska musiktraditionen som var här förr. Det var Guds och sång man har spelat med finsk här. Och det har varit hela två tillgångar man har spelat finsk. Det är en del musik som han Graf tegnade i Balsfjord på 1950-talet. Det var väldigt mycket finsk inspirerad musik som blev spelat i bygden. Ja, men den har ju nästan helt försvunnit till det är sort av engelsk musik. Va? Så vi har liksom tänkt på en lite inspel av annan musik också, lite kontra den här östliga finska traditionen som var tidigare här. Och den gör det på den måten att vi inviterar också en del folkmusikare från finsk sida. Och där har man då behållit den gamla stilen. Vi har haft en lång utveckling med att det går mer och mer över till engelsk musik. Jag pratade med en Matti Ylidepsa som har startat en stor festival i Nordfinland. Han startade på 70-talet med en festival där. Och de första åren då kom också där engelsk musik. Stort sett inspirerat av rock. Men efterhvert så fick det med den folks egen musik komma fram. De hade hört på gamla och så satt igång och ta upp dem och laga egen musik. Och det har stått en stor utveckling fått igång med att de får lite mer folklig musik in i den tillpassade till den moderna musiken. Och det är kanske också en fjärdare intention här som vi hoppas kan föra till med tiden. Vi satsar på att det här ska bli en årvis händning. Att man kan ha en sån här musiksamling för svensk-finsk folkmusik en gång i året. Och sen är det ju det att unga som kommer hit kan lytte, man får inspiration, man kan öva vidare. Man kan då till nästa år kan man förbereda sig, funda på nya ting. Här har vi tre platser vi spelar. Det är inne i huset, borta i tältet och i showen där borta. Så det är liksom tre arenor så folk kan gå emellan och lytta och så kan man sitta vid bål och dricka kaffe. Och sjung med, Laura. Ja.
vina blåror om dig i säng. Korta sig, racka din baj. Hände att åtala om höjda en. Muskelsam sejlusre haj. Ej bota en en blåror. Ja, hon håller. Han muistoi sa jälleen, sen luokseinsa. Ei kultainen muoto.